Teltonika Remote Management System det är ett övervakningsprogram för routrar som jag tänkte presentera vidare här. Det här programmet kan antingen köras på egen server eller på Teltonikas molntjänst. Och om du använder dig av molntjänsten så får du ut användaruppgifter ifrån oss. Och jag kommer gå igenom steg för steg hur det ser ut från första steg när du fått ut dina användaruppgifter. Jag har skrivit in mina användaruppgifter här och loggar in i systemet. Och just nu så har jag inga enheter alls här på mitt skrivbord och det första jag bör göra är att lägga till en enhet. Och här behöver jag då serienummer och mac-adress på enheten. Den här informationen hittar du på baksidan av routern och observera att det är LANETS Mac-adress du ska ange i det här fallet. Och då har jag skrivit in det här och väljer Add Device. Efter ett tag så har din enhet anslutit sig till Teltonikas RMS-system. En sak som är viktig att känna till är att du behöver en speciell firmware i din router för vissa av modellerna. Därför är det bättre att du kontrollerar det här med oss innan du sätter igång. Men i det här fallet så har vi då en enhet tillagd till det här systemet och vi kan då stänga ner den här rutan. Och här i listan över enheter då kan jag ju se att min enhet är online och jag kan se att den här är när den senast uppdaterad och jag kan se hur länge den här enheten har varit igång. Det som är riktigt användbart här det är längst ut till höger här där jag kan se device details för den här enheten och då kan jag se uptime och jag kan se bland annat vilken firmwareversion det finns och vilken hardware version det finns. Vilka simkort som är installerade, var den befinner sig om den har inbyggd GPS och en rad andra olika detaljer. Var den har IO port och vilken temperatur den har till exempel. En annan användbar funktion är att jag kan gå in i enheten och konfigurera den på distans. Och här får jag då direkt ifrån det här RMS-systemet en tillgång till hela routerns konfigurationsmeny på distans. Jag kan gå in och ändra precis vilka funktioner som helst. Precis som om jag satt med routern ansluten direkt in i min dator. Och här finns det möjlighet att gå in och titta på specifika parametrar för de här enheterna. Vi kan till exempel se kvaliteten på mobilnäten. Vi kan se att den här enheten då, den har en sådär inte jättebra signal. Vi kan se att den är ansluten till 3G-nätet och att den inte har romat till något annat nätverk. Och eh, går vi vidare in och tittar på olika devices så kan vi se om de är online och då vilka typer av enheter vi har och vilken typ av signal de har. Alla de här vyerna är anpassningsbara så att jag kan helt enkelt välja att bara visa den informationen som jag tycker är spännande. Jag tycker kanske till exempel att Mac-adressen är mindre relevant och jag har inga grupper och då kan jag anpassa så att mitt användargränssnitt här blir lite annorlunda. Och Det här är då olika för varje sån här flik så jag kan välja att ha olika vyer beroende på vilken flik som det här är. Det här är ett sånt här system som man får ut nästan mest av om man testar och labbar lite själv så därför råder jag dig att ta kontakt med oss så kan vi se om vi har möjlighet att demonstrera de olika funktionerna för dig och kanske med någon router som du själv har ute i drift. Det här var bara en kort introduktion till Teltonika RMS, men mer information kan du få genom att slå oss en signal på 08 659 4300 eller hitta oss på internet www.induwireless.com. Tack och hej!